Då ska vi titta på vilken figur som har störst area. Vi börjar på cirkelns area. Vi får då att arean är lika med radien gånger radien gånger pi. Så radien i kvadrat gånger pi. Eh, radien var 2,5. Så 2,5 i kvadrat gånger pi. Det är ungefär lika med. Vi får 2,5 i kvadrat gånger pi. Så där. Ungefär 19,6 centimeter kvadrat. Och så tittar vi kvadratens area. Får vi då arean till... Och en kvadrats area är ju sidlängden i kvadrat. Så vi får alltså 4,2 i kvadrat. 4,2 i kvadrat. Och det är ju då Vi kan skriva det som 17,64 cm. Nu vet jag att det är lite grann för många värdesiffror här. Men oavsett så ser jag att cirkelns area är mycket större än kvadratens area. Så svar. Cirkelns area är större en kvadratens area